37-åriga Therese Sjögran skriver idag ett nytt kapitel fotbollshistoria. Hon debuterade i landslaget 1997. Och under resans gång har det blivit ett antal medaljer i de 10 mästerskap hon deltagit i. Höjdpunkterna är VM-silver, VM-brons och EM-silver. Till Sjögran, nu då Therese Sjögran. Jajamensan, det är 1-0 och hon gör det. Therese Sjögran. Nu är hon alltså uppe i 199. Men det var långt ifrån någon självklarhet att nå så här långt. Hon drabbades av en korsbandsskada 2012, men tog sig tillbaka och fick till slut den sista platsen i EM-truppen 2013, till mångas förvåning. Nu är jag här. Jag kan bara göra mitt bästa och hoppas jag kan tysta de kritikerna också. 21 mål har det blivit under åren, det senaste i VM-kvalet mot Skottland för en månad sedan. Hon har tagit hem diamantbollen som Sveriges bästa spelare 2 gånger, 2007 och 2010. Det finns en person som jag vill tacka speciellt ikväll och det är min styrfar Nisse. Du ville ge mig 100 kronor för varje mål jag gjorde i en match. Och då gjorde jag 11 stycken. Trots alla framgångar har hon inte vunnit någon stor internationell turnering än. Ofta är det just Tyskland som satt stopp. Så 200 kan nog bli betydligt mer än så.